I plommonstop och paraply medverkade Stig Järrel, Gunnar Björnstrand, Meg Westergren, Olof Thunberg, Ulf Johansson, Gördis Pettersson, Stig Grybe, Britta Holmberg och Göran Järvefelt. För den svenska bearbet svarade Georg Eliasson och för regin Stig Olin. Avsnittet av I plommonstop och paraply sändes första gången i Sveriges Radio den 16 maj 1971. SR Minnen, webbradio. Välkomna allesammans. Väldigt många är det. Glada ser ni ut. Nästan lika glada som den här kvartetten som brukar vara i farten. I på minuten. Tre regler har vi. Vi får inte avvika. Vi får inte tveka. Vi får inte upprepa oss. Det vill säga, jag ska inte säga oss för att jag är ju egentligen inte i elden. Jag är ju bara orättvis domare. I alla fall ska vi välkomna Katrin Westerlund och Margareta Krok och Maltas Eriksson och Stig Järrel. Mår ni bra? Ja, än så länge. Ja, det är väl fint. Än så länge. Då ska vi börja med samma. Och då ska vi ge Katrin första ämnet idag. Och det heter, man får inte uscha sig i det här sammanhanget, utan man ska gå på med friskt mod. Att spela kula, det är en vårsysselsättning. Katrin, en minut, varsågod. Ja, man måste ju naturligtvis ha någon att spela kula med. Och så... Ja, herr domare, som gammal kulspelare så måste jag faktiskt lägga in en protest där. Behöver inte alls ha någon att spela med. Nej, det behöver man inte. Därför får Maltas en poäng och fortsätter i 55 sekunder. Man kan till exempel gå omkring ensam där med två kulor. Först kastar man den gula, sen tar man den gröna och försöker att träffa den gula med. Så lyckas det inte. Och då tar man den gröna, försöker att träffa den gula och så vidare. Och så där kan man hålla på och upprepa sig ganska länge, ända tills någon trycker, ja. Vad säger Stig Järrel om det här? Ja, jag tycker det var nog för det första aningen av tvekan. Det var lite svårt att fortsätta ändå det där spelet på två kulor. Och det var lite upprepning också på väg. Det verkar som man hade gjort bort sig kulspel så att man fick skynda sig själv. Men man ska ju trycka i tid. Jag ville inte att du skulle riktigt hinna upprepa det, men det var... Ja. Jag vet inte om... Har herrarna slutat samtala nu? Nej, jag vänder mig till domaren. Ja, vad trevligt. Ja. Jag tänkte bara säga... Domaren? Du hörde min protes. Ja, jag gjorde protest. Du hörde din protes. Protest. Ja. Nej, jag sa bara det så här att Maltas kanske har spelat så dåligt så att han fick lov att hålla sig för sig själv. Och det är väl en sak för sig. Men jag tyckte Stig Järrels protest... Jag skulle börja med något enkelt exempel. Ja. Stig Järrel får en poäng om du nu är så vänlig och låter Stig få den poängen. Och dessutom 35 sekunder ifrån det här ögonblicket. När jag var gymnasist så bedrev vi intensivt kulspel på Adolf Fredriks torg. Och det var inte med två kulor, utan man gjorde en stor ring och man hade kanske 10-15 kulor var och så hade man nickeldankar. Och man blev fullkomlig mästare på dessa placeringar för att sedan krocka då en kula utanför ringen. Och hade man lyckats krocka ut en, då fick man fortsätta och var man mycket skicklig så vann man då. Sen satte vi upp troféer, små pris för det där. Första dansen med den och den flickan där som gick i skolan. Så jag menar, kulspel, det kan bedrivas på det mest fantastiskt lönande. Sen ska man inte fortsätta med det i vuxen ålder, för då kallar de det att slå dank. Då får man börja på ny kul. Hade vi
2 sekunders utvisning för sådär lite onödiga vitsar, så skulle du faktiskt ha kvalificerat dig, Stig. Men nu ska vi vara snälla och sluta med att spela kula och börja på nästa ämne som heter hur jag bakar struvor. Och det går naturligtvis till Maltas. En minut. Ja, eftersom struvor är någonting som är väldigt omtyckt både av mig och mina kamrater, så gör jag en väldigt stor deg. Det krävs en stor bunke med mjöl. Margareta? Jag tyckte det var tvekan där. En stor bunke. När, när de börjar med bunkar i oändlighet, då är det inte bra. Ja, men en enda bunke, men stor. Ja, en poäng till Margareta. Du har dessutom 45 sekunder. Varsågod. Det viktiga när man bakar struvor är att man har en mycket vackert formad struvform. Och det äger jag, och när jag bakar struvor så gör jag givetvis som Maltas också en deg. Den är inte så stor, därför struvor ska vara spröda, frasiga, och då gör jag 2 hekto mjöl och 4 ägg brukar räcka. Ja, mycket. Säg ingenting. Vi håller poängen. Tänk att göra mjöl kan vara extra knäck. Det är ganska, det är att göra mjöl som extra knäck, säger Stig Järrel. Det är inte dåligt. Jag väntar mig bara att Margareta skulle lägga ett ägg också. Den där skrivsmeten var bra. Vem var det som var, protesterade? Det var jag som var protestant. Ja, det var du, ja. Du började att baka struvor så dåligt så att du ska få fortsätta och få en poäng och 25 sekunder. Varsågod. I avsaken av den struvform som Margareta har så får jag göra det här med mina små fingrar. Och det ska jag berätta för er, det är inte lätt. Man måste verkligen ta i väldigt försiktigt och så fort in med dem i ugnen, men utan att de böjer sig. För att... Ja, Margareta. Jag vet inte om dumsbakad pannkaka du talar om, men inte det struvor. Det är inte struvor, nej. Nej, jag tyckte det verkade lite konstigt. Och han ser, när han får det där lite skeva draget under mustaschen, då är det alltid något fel med Maltas. Så att jag tror att jag har rätt. Det var också att ge Margareta en poäng. Det var ett förskräckligt bakande. 10 sekunder, varsågod. Degen är alltså gjord, säger vi. Och den heta formen står i ugnen. Jag häller alltså i degen och smäller ihop. Därför det är... Du smäller inte av. Jo, nästan. Ja, för de som inte vet vad smälla av betyder, det säger vi här i den här huvudstaden, så betyder det att man då så att säga svimmar bland struvorna. Och det är vad jag skulle kunna tro att ni gjorde efter detta absolut urusla bak. Jag skulle inte vilja ha en enda struva av någon av er. Margareta, mitt bästa påskägg. Du har en möjlighet att rehabilitera dig. Nu är det dags att värpa. En minut. När jag värpte mitt bästa påskägg så var det plast och enormt stort. Något liknande den i stan liggande golftältet. Det var 100 meter långt och 50 meter högt. Vi blåste med stora vindpumpar in. Det blev blått, blänkande plast, ägg. Sen dekorerade vi. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej, lilla söta Margareta, det här går inte för sig. Det måste jag säga. Mycket har man hört talas om vansinniga ägg. Och nu ser Maltas ut som den här ugglan i tv-serien. Jag skulle faktiskt... I fablernas värld. Jaha, Maltas, du hade någonting att säga. Jag tänkte just säga här att som jag just har sett i en gammal bok, att när hönan värper ett gåsägg så blir hon slarvig i gumpen. Och det är vad jag tycker håller på att hända här. För det var ett väldigt ägg. Vad sa du? Sladdrig i gumpen? Slarvig. Slarvig? Ja. Ja, men kan ni inte tänka er ett stort plastägg på en stor öppen plats? Ja, men om jag nu ska få fungera som domare, så skulle jag vilja säga så här, att jag tycker att det låter så fruktansvärt orimligt, så jag kan liksom inte godkänna det ändå. Och man såg det dessutom på dig. Det är väldigt lätt till slut att se när människorna här är mindre övertygade om vad de håller på och snackar om. Alltså får Maltas en poäng och 33 sekunder. Jag hade tagit ett vanligt hönsägg som ännu inte var kokt. Och så hade jag borrat 2 små försiktiga hål i det och blåst ut innehållet med ett smalt rör. Så jag fick ett preparerat tomskal, så att säga.
Sen fyllde jag det försiktigt. Stig. Ja, så försiktigt får man inte fylla ett ägg. Då hinner vi somna in allihop. Ja, det tycker jag också, Stig. Du får en poäng och 15 sekunder. Varsågod. Jag blev mycket överraskad när jag fick mitt bästa påskägg. Jag hade fått en rad granna påskägg. Jag öppnade ena efter det andra. Jag blev lycklig och glad. Det var karameller, det var choklad. Jag öppnade mycket skeptiskt det sista ägget. Jag tänkte nästan kasta bort det. När jag öppnade så är det en gammal faster som har stoppat in 3000 lappar. Ja. En gammal faster. Det är inte dåligt med såna fastrar inte som värper så fina ägg, Stig. Hörrni, nu ska vi ge Stig ett ämne. Varför jag tog anställning som kammarherre? En minut. Ja, fåfäng har jag alltid varit av naturen. Och som enda barnet så blev jag väldigt klädd i pråliga små kläder som kunde ha ödelagt mig alldeles. Och det naturligtvis ödelade en del av min karaktär. Men när jag sen växte upp och skulle välja levnadsbana så tänkte jag, så kom det med för mig att kanske jag ändå skulle kunna använda den. Maltas. Jag förstår inte, jag känner inte riktigt igen Stig idag. Han ödeladde och det var något annat konstigt jag hörde. Han avviker ifrån ämnet. Ja, jag känner inte heller dig för du hör så bra. Och inte gnabbas. Välja levnadsbana. Jag väntar med att han ska bli stins vilket ögonblick som helst. Ja. Hörrni, men det är alltså, kammarherre. Kläder i barndomen. Herren i kammaren. Vill du nu vara så vänlig att låta domaren säga tre ord? Ja. Ja. Alltså, i det här fallet, kläder i barndomen som håller på att ödelägga ens vuxna liv. Det har ingenting med det här ämnet att göra. Det är bara rena blajet. Det är snömos. Ska... Därför tycker jag nog att Malta ska få en poäng och fortsätter. Varför jag tog anställning som kammarherre? För det var ju det ämnet handlade om. Jo, för det första var det möjligt. Jag hade fyllt 21 år och hade blivit herre. Det stod i mina papper. Herre stod det. Och Katrin? Ja, herre. Jag hade blivit herre en gång till. Det var upprepning. Ja, absolut. Eftersom ämnet alternativt lyder hovdam, Katrin, så kan du alltså ta över här och du har 30 sekunder på mig. Ämne, varför jag tog anställning som hovdam? Ja, jag har alltid tyckt om oregelbunden arbetstid. Och när man är anställd som hovdam så måste man alltså vara uppe till då drottningen respektive den prinsessan man ska passa upp kommer hem. Och det kan i allmänhet bli ganska sena nätter. Då... Jag förstår ingenting, herr domare. Vadå? Men kungen, kommer han aldrig hem? Ska han få vara ute hur länge som helst? Ja. Nej, men han har väl herran, han va? Han har det. Alltså, har Katrin, han det? Ja. Det kan i vissa fall vara båda delarna. Men jag tycker nog att vi håller oss till det mest konventionella. Nämligen att en dam av kunglig börd håller sig med en hovdam. Alltså, Katrin, får du en poäng och 10 sekunder. Varsågod. Nå, eftersom det blir då så sena nätter så kompenseras man med sömn på dagen. Nu var det väl en upprepning. Sena nätter. Nätter är väl alltid sena? Ja. Det kan man ju kanske... Det är alltid sent på natten. Det kan man kanske godkänna, men Katrin som är en dam som har sena vanor eftersom hon ju arbetar väldigt sent. Det kanske inte känns så sent för henne, men det kanske vi inte ska tvista om utan vi ska ge Maltas en poäng och 6 sekunder. Varsågod. Jag tog då faktiskt jobb som kammardam. Nej, vad? Katrin, jag visste ju att den där felsägningen skulle komma. Ja, efter den där enorma tvekan. Ja, jag förstår. Ja, nej, det är inte mycket ord om, utan du får faktiskt en poäng och 5 sekunder, Katrin, varsågod. Ja, jag älskar ju kungliga personer, så att vara i närheten av dem natt och dag. Äntligen fick man ett fullgott skäl för varför man tar anställning som sådan. Kammarherre respektive hovdam. Katrin, vansinnets betydelse för geniet, det vet du säkert oerhört mycket om. Ja. En minut. Kära någon.
Man behöver bara titta på mig. Men jag kan inte förklara det riktigt. Molta. Jag anser att denna uppenbara vädjan, ja, måste vara ett uttryck för tvekan. Ja, du fick en poäng gratis, Moltas, och 50 sekunder, varsågod. Det är svårt att yttra sig om ifall det överhuvudtaget har någon betydelse. Det påstås att man måste vara galen för att vara, samtidigt vara klok. Jag vet inte om det där är sant. Genierna beter sig ibland till synes vansinnigt. Man frågar i så fall, vad är vansinne? Och sinne, vanor och avvikelse från det sinnliga eller det vanliga. Allt nog, jag skulle kunna hålla på i flera timmar och lägga ut texten. Men det här är ju en sammanfattning, en kurs, en förkortad kurs i allmän psykiatri. Och därför kan jag inte. Ja, det var Stig som hade hjärta att avbryta denna utomordentliga föreläsning. Jo, man kan ju tala om det efteråt när vi har ett par timmar på oss. Det tar ju aldrig lite tid. Men, jaha, Stig, vad har du att säga i det här ämnet? Vansinnets betydelse för geniet. Varsågod. Ja, jag tror att människor i allmänhet som till exempel går och ser en tavla av Munk eller någon av de stora genierna, det som ger åskådaren, även om han inte är särskilt insatt i konst eller förstår sig egentligen på det, så drabbas han av någonting, en överdimensionering. Mycket elegabel, Stig. Valde dessutom Munk, som både var geni och lite smågalen. Maltas, ska du få ett ämne utan att du behöver protestera det till dig. Till det. När jag blev portförbjuden på Naturhistoriska museet. En minut. Jag har alltid haft ett väldigt kraftigt naturintresse. Men det är ju inte alltid som man orkar ut i naturen. Städerna blir stora, det är svårt att komma utanför stadsgränserna, och därför är man tacksam att det finns museer som man kan gå på. Därför sprang jag som barn, även som adolescent, ganska ofta på Naturhistoriska museet. Jag var lite gripen av de där djuren som stod bakom sina glasrutor eller satt uppsatta på sina nålar i sina lådor. Så att jag tog ett så kraftigt intryck att jag faktiskt ett par gånger föll för frestelsen att själv ställa mig där ett kort ögonblick och se uppstoppad ut. Det kom förbi en skolklass med någon äldre lärarinna som pekade ut mig närsynt som hon var, som en gnubb från Afrika. Jag såg lite maleten ut, sa hon, men ni förstår, det här ser de ut när de har stått i 35 år uppstoppade med halm som de är här i Sverige, och klimatet passar dem inte heller. Jag var så förbaskad så jag bet henne i näsan. Maltas. Naturhysteriska museet. Naturhysteriska museet. Faktiskt, Maltas, du gick genom minuten som en rakkniv i smör, och för det får du 3 poäng. I regel är det 2. Det var bra gjort, tycker jag. Dessutom mycket anslående. Maltas har alltså gjort en insats. Nu ska Margareta få göra en. Några sätt att knyta en fluga. En minut. Det allra bästa sättet är att knyta den på ett alldeles vanligt sätt. Då blir det en fluga. Men vill man vara lite originell så kan man även knyta ihop den bak medelst ett gummiband. Då kallas det för färdigknuten fluga. Man kan även använda det med tryckknappar som man fäster under kragen. Några fler sätt kan jag dock inte komma på att protestera om. Det var Malta som kom i sin röda lampa här och räddade Margareta. Hon hade inte mer att knyta här. Vad säger? Nej, det var väl... Det var tvekan. Tvekan, ja. En poäng till Malta, så 33 sekunder. Varsågod. Man kan ju använda samma teknik, men man kan göra det på olika sätt. Antingen så knyter man flugan stående framför en spegel på sig själv. Eller så knyter man den utan stående framför en spegel under hakan på någon annan. Bakom ryggen. Eller så knyter man den stående framför någon annan. Katrin? Jag tycker det är så mycket knyta och knyta och knyta. Ja, men
Hur ska vi kunna undvika det? Ja, inte vet jag, men är inte det upprepning? Jo, det är absolut upprepning. Maltas, du borde väl du veta hur ska jag kunna undvika det, säger han. Du som upprepar dig så mycket. Och tror annars att det går bra. Nej, Katrin får nu alltså en poäng och 15 sekunder. Vad ämnet gjorde var några sätt att knyta en fluga, ska vi se. Man tar den så kallade halsduken runt benet, slår över den ena snodden över den andra två varv och stoppar under i en liten ögla och drar till. Sen drar man av den där flugan ifrån benet, stoppar den runt halsen. Det är ju tur att ingen ser när hon använder denna knytmetod. Ja, hörni, det här är att man har rätt kragnummer. Det här tycker jag verkar som vansinnigt betydelse för geniet. Ja. Ja, Maltas bugade och det säger inte lite. Ja, nästa ämne är faktiskt ett enda ord och det går till Stig och det heter tankeläsning. Varsågod, en minut. Det är ju ganska märkligt hur man ibland på långa avstånd kan få samma impulser. Man till exempel går till telefon och ringer och så svarar en person som bor kanske 100 mil härifrån och säger: nej, men är det du? Jag skulle just gå till telefon och ringa dig, och det kanske man inte hört av varandra på 10 år. Det är en liten. Men sen är tankeläsning, det kan också vara att man iakttar fysionomier omkring sig. Man kommer i ett sällskap, man känner inte egentligen någon av dem. Man går runt och pratar lite smått, till exempel på ett party. Och så känner man... Ja. Malta? Ja... jag är rädd för att det är inte så mycket läsning här. Det verkar som det är ett ganska tomt blad som Stig går och tittar på hela tiden. Eller så är det så att de här människorna som han umgås med inte har några tankar. De flesta. Ja. Och då måste det ju kännas lite ödsligt. Jag vet inte det. Ja. Nej, jag tyckte nog att Stigs utläggning var ganska imponerande på något sätt dittills. Men det är möjligt. Det blev lite sämre de sista sekunderna, men inte tillräckligt för en protest, tycker jag. Utan Stig får en poäng och 27 sekunder. Varsågod. Ja, så kanske jag stannar och pratar med någon som jag tycker ser intressant ut och vi för ett samtal kanske om ett ämne i periferin någonstans. Men samtidigt känner jag under det här samtalet... Måltar sig där igen. Ja, men jag väntar förtvivlat på att den här tankeläsningen ska komma igång. Du har alltid varit nyfiken. Ja, och jag måste säga att jag är lite otålig nu också. Ja. Jag menar, tankeläsning, det är ju någonting helt annat. Ja, man kan ju säga så här att dels man kunde beskriva fenomenet, men man kunde också komma igång med någon sorts exemplifiering. Och det är kanske det som vi väntar på, och därför så får Maltas en poäng och 20 sekunder. Läs tankar nu så det smäller om ett. Ja, jag tänker läsa Stigs tankar. Han säger så här för sig själv: där sitter den där förbaskade idioten från Uppsala. Jag har avbrutit mig 3 gånger. Aldrig ska jag någonsin få bli färdig. Jo, jag gick igenom en hel minut för en stund sedan. Mycket elegant, visserligen 3 poäng. Ja, det var inte dåligt. Men jag skulle vilja ha det så varenda gång jag får ordet. Men då sitter han där och trycker hela tiden. Ja. Ja. Han gjorde det väldigt lätt för sig. Ja. Det tycker jag var en väldigt bra exemplifiering faktiskt, Maltas. Ni ska inte tro att han inte har märkt det själv heller, för han blir mycket nöjd när han har sagt någonting sånt här. Nu ska vi titta på poängen. Det visar sig att det är våldsamma differenser här i listan. Maltas har, flitig som han är, fått 12 poäng. Och sen har vi Stig med 7 poäng, Katrin 6 poäng och Margareta 3 poäng. Du har inte kommit igång riktigt än, Margareta, men det tar sig så småningom. Du har haft väldigt mycket poäng för, till exempel när du jagade älg och när du var fyrvaktarfru på Åland. Då fick du mycket poäng. Vi väntar på ett sånt ämne, men den här gången ska vi i alla fall sluta och vi hoppas att det ska bli både bättre och sämre i vanlig ordning nästa gång. I varje fall så ska vi försöka grunna på lite nya ämnen. Alla är välkomna nästa onsdag, program 1, klockan 18. Hej, vi ses.
minuten med Lennart Swahn, sänt i Sveriges Radio första gången den 1 april 1970.